Hörrni, ni kan åka upp till AZ och hämta ut ett nytt jobb där. Jag tror jag får en återkoppling. Låt dig på hand som det var vårat fel att gatukontoret spolade ner våran kabel. Det är massa av de här rösterna i fablernas värld. Ja, det är riktigt. Till exempel bävrarna, hur... Tycker du om dem? Ja, de tycker jag om. Jag är från Göteborg, vet du. Jaha, det är en komplimang då. Ja, du vet att de pratar ju ungefär så här, vet du. Sten, som är äldre brorsan, han pratar så här. Men sen har vi Sture, han är ju lite ljusare, han förstår det. Han är fått några månader senare. Ja. Det blev liksom ett litet misstag med Sture, alltså. Du gör både Pendeberg och du gör de här två gubbarna. Och fler gör du också. Ja, jodå. Det gör ju han Janne Korp, som inte är så snäll, utan han tycker att fröken Stork ska gå in i lottakåren, för hon bestämmer så förvaskat mycket. Ja. Vi ser väl en annan kväll på Bärnssalongen då. Ja, adjö. Och tack. Adjö. Ja, kom nu Fabbe, vi ska gå nu. Nej, inte jag. Varför inte det då? Nej, därför jag ska prata med lilla fröken här ett tag. Men jag kommer när jag är klar, Vicke. Klar, det blir du väl aldrig. Såskopp. Nej, kanske dröjer det lite tag. Därför att jag har ganska mycket jag ska prata med lilla fröken Greta. Han var väldigt auktoritär om magen. Det såg jag nog nu. Vilken festlig snäcka du fick, hörru, va? Lång och stilig, vilken pipa! Inga dåliga grejer, sa Gustav Geijer. Jag har en gammal folkvagn, vet du. Jag måste sälja den gamla folkvagnen. Det är inga svårigheter att säga gamla folkvagnsbubbla. Ja, det har ju gått 35 000 mil, så. Det är inget som vi köper, så. Vi har gått 35 000 mil. Ja, men det kan du gör som bilskoja. Skruva tillbaka mätaren. Inte klok kan man inte göra så. Kan man inte göra. Skruva tillbaka mätaren. Det är ju sanslöst. Men det går. Ja, du gör som du vill. Ja, men det är din business. Ja, så gick det en vecka. Så åkte vi till Vagnhärad. Vi skulle jobba där. Och då kom jag ihåg det här med den här gamla folkvagnen. Så jag sa till Uffe så här. Hörru du, Uffe, hur gick det med den här gamla folkvagnen? Har du fått sälja den? Ja, så du är inte klok. Tror jag säljer min folkvagn som har gått 2000 mil. Majestix! Vad händer egentligen i skogen? Obelix, vakta druiden. Lokaliteterna. Hoppsan. Hopp. Det är inte så lite gropigt på den här stigen inte. Här är ändå den största stora björnbärsstigen. Någon borde verkligen göra något åt den. Vad ska vi nu då? Vänster eller höger? Ta till höger. Lite vägskyltar skulle det verkligen vara på. Och jag har fattat här. Du kan se, men du får reda för det är den enda exemplaret. Oj, vad fin den var. Nej, vad fan. Hur ska du fixa det där då? Hur lagar du det där? Ja, det går inte. Det är oersättligt. Hur fan gör åt det här? Du får limma åt det. Jag ber om ursäkt, men jag kan inte göra så mycket åt det här. Nej, men du kan ju ta och sätta in en annons i Smålandsposten. Där kanske den finns. De sparar ju på all skit. Vill du ha spanska? Då ser du ut så här. Köksporkar. Det vet jag faktiskt inte. Jaja, det är i alla fall bättre än att hon ligger hela dagarna i badkaret och duschar sig på fitta. 92 så ringde de och ville att jag skulle vara med i rederiet som maskinchef där.
Men det får ju inte gå till på det här viset. Men vi har ingenting att göra med entreprenörens avtal. Det här får ju Irina göra upp med städbolaget. Ja, men det är ju ohyggligt. Min dotter gör sitt livs största dumhet. Hörru, jag följer med. Hörru, kom till dig och kolla till dig. Hörru du! Hörru du! När får man träffa? Som jag skrev själv häromdagen om en pensionär. Ja. Att vara pensionär är inte alltid lätt. Det har jag konstaterat på mitt eget lilla sätt. Min tid vill jag räcka till. Jag får ju göra vad jag vill. Jag hinner aldrig laga sill med till. Måndag, ja då ska det simmas, stretcha muskler och lår. Tisdag gympas hela kroppen, allt vad den förmår. Onsdag är det stavgång, fotboll och qigong. Torsdag dans på Viking Line, ett jävla hålligång. Fredag, ja då ska man handla fläsk och öl och fläskfilé. Sopor kastas, hunden rastas om man hinner med. Lördag är det bingo, söndag tvättbesvär. Jag ska säga som det är, det är ett helvete att vara pensionär. Jättebra.